Idag vet vi inte riktigt vad vi ska göra. Mm. Men vi börjar med frukosten i alla fall. Dagens frukost. Nu ska vi gå ner och se om det går att boka en sån här båttur till idag. Jag ska köpa en sån här till när vi ska på båtturen, men jag vet inte riktigt vilken jag ska ha. Vi köpte dom, vi köpte lite Oreos och varsin dricka. Den här turen är 3 timmar lång, som hon sa det, men det var bra att ha med sig något snacks och dricka liksom. Vi ska hämtas 12:00 och 10:50 nu. En liten stund tills dess, så vi ska bara så här ladda lite telefon och sådana grejer innan. Alltså ha myggbett på foten. Alltså jag har inte sovit någonting innan för det har kliat så jävla mycket. Ska bara hitta några bra kläder att ta på sig också. Någonting lite skyddande för att man är väldigt utsatt av solen när man är på havet. Nu är båda väskorna packade. Vi har lite så här handdukar, snorkelgrejer, lite mat, dricka, sådana grejer. Jag är jättenervös. Mm. Är inte du det? Nej. Tror du det kommer gå jättebra? Ja. Det blir häftigt med. Det ska vara som glasbåt som man kommer kunna se under. Så förhoppningsvis ska vi se både sköldpaddor och fiskar och lite sånt. Ja. Om man vågar öppna ögonen. Ja, det tror jag. Jag ska hålla det i handen. Ja. Det blev ingen utflykt. Vi åkte buss i mer än 40 minuter. Det var nog, jag vet inte riktigt vad det var som var fel. Ja, men det var nog dåligt med portpolisen, sa att ingen får boka hit. Ja. Ja. Så de som hade varit ute nu hos på väg tillbaka nu. Men efter det så fick ingen boka hit. Nej, så det blev ingenting, men vi skulle gå hit här igen vid 3:00. Och så kunde de då säga om det blev en fick. Om man fick åka ut eller inte. Annars får vi typ bara ta det imorgon. Ja. I sådana fall. Ja, vi vill ju göra det i alla fall. Ja. Så nu så ska vi gå och äta istället. Då smörjer vi in oss gång nummer 2 nu och hoppas på att vi får åka iväg på den här lilla turen. What you prefer? Det gick tyvärr inte att åka på resan nu heller. Det var fortfarande samma sak. Att det blåser väldigt mycket. Så de låter inte båtarna köra iväg. Vi bara tar oss över här. Ja. Men vi är ju ordentligt insmorda och sånt här nu. Så vi tänkte vi ska gå till stranden. Vi ska gå till en liten strand här. När jag gick till den här hamnen igår. Var det igår? Ja. Så jag tänkte vi kan bada där istället, för det var inte lika mycket vågor. För det var mer så här inne i en vik. Och sen tänker vi att vi ska åka in till Sakyntus stad idag istället. Och sen så fick vi lov att boka om den här båtturen till morgon. Och så tog vi den 9:00 på morgonen. För då, den som gick 9 idag har redan varit ute liksom, så de kunde komma iväg. För det är lite, blåser inte lika mycket på morgonen, utan blåsten börjar liksom senare. Så att vi kan komma med utflykten imorgon, för vi vill ju åka ut på den. Här kan man se också hur jävla stora vågor det är, så det är inte så konstigt att de ställde in båtturen. Men vi tänkte vi ska typ bada lite där. Livvakten körde hit här och sa att här var väldigt strömt och att man inte skulle bada mer än upp typ till knäna, för det var redan typ 2 personer. En
Ja, någon som nästan hade drunknat, så man får ta det lugnt. Alltså kolla, så höga vågorna är till och med här där det liksom så här, det här är en vit in. Där ligger stora block av sten här som ska stoppa vågorna. Och ändå är det så här mycket vågor. Oh. Oh, nu har de äntligen stängt av musiken här. Det är lite så här begränsat med att kunna filma här, för att de har verkligen igång högtalarna med musik och aktiviteter och allt möjligt, alltså typ alla timmar på dygnet. Det är ett litet uppehåll nu på eftermiddagen, lite innan middagen och så fram till typ klockan 8. Typ 3 timmar när det inte låter någonting. Så då får man fan passa på att njuta. Det är också väldigt svårt att såhär vlogga och typ spela in när jag pratar, för att jag kan inte spela in när det är musik i bakgrunden, för att det blir ju såhär copyrightat och alltså man hör ju ändå vad jag säger. Men det var ju tråkigt idag att vår lilla resa blev inställd. Men det var ju liksom av ett par anledningar. Det var ju för att det blåste så jävla mycket, så det gick liksom inte att vara ute på havet. Alltså det var ju flera av dem som var på bussen med oss som blev skitarga. Det var någon kärring när de gick av som sa typ tack för att ni har förstört vår, hela vår resa. Man bara okej. Jag tycker personligen att det känns lite säkrare att man inte åker iväg och slipper att drunkna. Och att de faktiskt stoppar det och inte gör det ändå. Det är alltid så spännande när man är så här ute och reser och man stöter på många människor, för att man får uppleva många sådana... Man sätter på personer från helt andra kulturer som beter sig väldigt annorlunda sätt än vad det som hade skett. Fast inte bara det, jag menar bara exemplet på flygplanet hit med de som var svenskar. Jaha, ja. Ja. Alltså så här, folk som inte kan bete sig överhuvudtaget, tror att alla ska anpassa sig efter dem, att de har all rätt i världen till allting och att allt, ja, alltså jag förstår inte ens hur man kan alltså få sådana tankar och tro att, ja, alltså jag vill inte ens ta upp vad som hände på flygplanet, för att det är typ det värsta jag har hört. Och när vi satt där och hörde på det, alltså jag skämdes för deras skull, när det egentligen borde vara de som skulle skämmas. Men ja, men det har varit väldigt mycket sådana händelser tycker jag, där man lite så här undrar hur fan folk är uppfostrade. Jag vet inte hur mycket jag sa innan om våra planer istället, men vi tänkte att vi ska ta oss in till Sakunto stad. Det går buss här utanför. Och så tänkte vi att vi ska äta middag där också. Se om vi kan hitta något ställe. Sebbe vill väldigt gärna äta gyros. Och jag hade väldigt gärna velat äta friterad bläckfisk. Men alltså jag har inte sett det på ett endast ställe. För jag har ändå kollat på restauranger och sånt när vi har gått förbi, för vi typ skulle kolla priser och sånt. Alltså det är svindyrt här. Vi hade aldrig haft råd att åka hit här om vi inte tog all inclusive, kan jag ju säga. Men jag har kollat lite här med ny och så, och då har jag sett att alltså, det är inget ställe som har haft det. Vilket känns lite tråkigt, för jag hade gärna ätit det. Så jag hoppas vi kanske kan hitta något ställe ikväll. Sen ska vi titta lite på, vi ska kolla lite vin. Vi har kollat lite vin här runt omkring och när vi körde förbi vingårdar och sånt. För vi tänkte köpa till Sebbes mamma, och sen så tänkte vi även köpa en flaska till Tilda. Men jag ska försöka skynda mig lite nu. Slänga på sminket lite snabbt så att vi kan bege oss till bussen.
vi bara går ner och sätter oss och tar en liten drink för att vi kom lite i osynk med bussen. Den går inte så jätteofta. Så det blir typ en och en halv timme vi fick vänta på nästa. Så jag har suttit och chillat. Jag har målat mina naglar. Det blir en liten drink och sen så tar vi bussen in till Sakintos stad. Den är helt borta. Vi har inte så jättemycket tid här för tydligen så, alltså tiderna som stod på den där busstabellen stämde inte alls. Sista båten är båten. Bussen går hem till 21 någonting. Och det är ganska snart. 2 timmar. Ja, så vi hinner väl typ äta. Och det är typ det. Jag tog en giant pizza wrap. Ja, men gud. Ja. Och kolla, det här har jag velat äta på hela resan. Calamari, så jävla gott. Klart, maten var jättegod. Så nu måste vi ta oss till bussen igen för att den gick ju ganska tidigt. Vi hoppade av ett stopp för tidigt. Jag kommer in till buss. Ja. Men vi ska hitta någon form av bar. Och ta någon drink. Vi hittade inget nice ställe, så vi gick till hotellet istället. Så nu ska vi sitta lite på balkongen, dricka drink, lyssna på uppträdandet. Vi ska gå upp vid 7 imorgon för vi ska äta frukost och sånt. Och sen så behöver vi packa om våra väskor lite och ha typ små hinus och sånt. Vi har smått in oss. Som fan idag, för att vi trodde ju att vi skulle åka iväg 2 gånger. Vi ska vara borta vid det här stället där bussen hämtar oss. Klockan 9 går den. Så då lite innan 9 och sen så ska vi åka dit vi var innan idag. Sakintos stad i hamnen där, för därifrån går bussen. Eller inte bussen, båten menar jag. Och sen så ska vi ut på den här lilla båtturen. Det skulle ta... Det är lite så oklart hur lång tid det skulle ta, typ mellan 3 och 5 timmar har det stått. Och det var 2 stopp där man fick bada och sen var det typ 2 stopp till. Så det är planerna för imorgon. Men det får vara allt för den här vloggen. Jag hoppas ni har tyckt om den. Glöm inte att prenumerera så att ni inte missar nästa vlogg. Vi får ha det så jättebra, så ses vi i nästa vlogg. Hejdå!